Deus te healen nu. Zo ja. Ja. Best weg. Goddag mina herrar. Och nu när vi är klara med artighetsfraserna, vänligen lämna mitt hus. Ditt hus? Ja, såg ni inte påfågeln på ytterdörren? Ah, där är du ju, sierskan. Din förmåga att se in i framtiden är visst inte så god som du trodde. Vi får väl se, Shen. Nej, du ska få se, gamla get. Var var vi? Vad är det du vill, Shen? Jag vill ha det som tillhör mig. Staden Gongmen! Gongmen står under mästarrådets förvaltning och vi ska beskydda den, till och med från dig. Jag är så glad att du känner så. Annars hade jag släpat hit den där i onödan. Vad finns i lådan, Shen? Vill ni se? Det är en present. Som ni får dela på. Eller snarare, den ska dela på er. En del här, en del där och en del ända där borta som fläckar ner väggen. Din skamlösa dåre! Lagom. Det där var en varning. Du är ingen match för vår kung fu. Jag håller med. Men den här är det.